Såg du Marcus Schenkelberg förra veckan på Let's Dance? Alltså vilken tight ass han har. Han är ju 45 år gammal och har så tight ass. Oh, herregud. Och jag var på Stureplan förra veckan och jag blev så irriterad på Alexander Bard. Han kom fram till mig och så sa han det, att jag har så stora tuttar men jag har så litet ass. Jag har ju faktiskt stora tuttar och stort ass. Och jag förstår inte hur han kunde säga något sånt. Och Susanne, vet du vad han sa till honom? Henne? Whatever. Jag skitsamma, vad fan.